Hallå mina vänner, om allt är fett bra med er. Med mig är det riktigt bra. Idag är det dags för lite mer The Crew. Men vi ska göra någonting som vi har gjort förut. Men det var 6 år sedan. Jag skojar inte, wow vad länge jag hållit på med YouTube alltså. Men för 6 år sedan, right? Så spelade vi The Crew 1 på kanalen. Vi körde igenom det från start till slut. Och jag fick något minne nu när vi körde Crew 2. Men jag fick något minne, för det vill säga, vi snackade om typ stora hopp i spelet. Och jag fick så här flashback för så här 6 år sedan. När vi hittade typ vad som var det största hoppet i spelet i The Crew 1. Det finns fortfarande i The Crew 2. Jag vill gärna besöka det så här 6 år senare. Men innan, right? Vi ska kolla in gamla Crew 1-videon. Och kolla in, se hur hoppet var där och sen jämföra mot 2an. Jag är fett taggad på det här. Jag hoppas ni också är det. Ifall ni vill så vore det kul för att kunna droppa en like för så här, för nostalgivideo, all right? Kan vi få typ 3000 likes? Det var skitkul. 3201 likes. Är det en jobbig siffra? Det är en skön siffra, all right? 3201 likes, okej? Okay? Och sen också glöm inte att droppa en follow på Instagram. Det finns länkar i beskrivningen, eller så är L22 Pix alltså. Vi gör så här, vi söker L22 The Crew 1. Nej, Crew 1, spelets största hopp. Kolla, där har vi den alltså. 31 maj 2015. Är vi redo eller? Är vi redo? Jag är nyfiken på grafiken och jag är nyfiken på min röst. Det här var så här, vi är 5 år sedan liksom, 5-6 år sedan. Hej, välkomna tillbaka lite mer The Crew. Idag hänger vi grafiken, rösten, ja. Lamborghini och bara så här. Lamborghini var nice. Kanske inte så här bästa stället för en grön Lamborghini åka runt på, men den passar in här rätt bra ändå. Det ser så jäkla coolt ut med den där kontrasten. Men låter jag så nu? Eller? Hej, välkomna tillbaka till lite Crew 2, Crew 1. Eller? Nej, jag vet inte. Låter jag så annorlunda? Jag kanske inte gör det. Vi hittar sig på så här illgröna bilen. Nu färger de både vår stad. Jag färger om både vår... Nu, varför låter jag Anna i 5 år? Har jag ändrat? Nej, inte så länge va? Eller? Ändras ens röst så mycket? Spela in ett ljudklipp och kolla tillbaka på dem 5 år. Alltså, det är enda sättet då. Men hur gammal var jag här? Jag är född 97 och det här var 2015. Så att jag var typ så 18 år. Ja, men jag var precis där någonstans alltså. Men kolla här. Här så åker vi upp. Och vi är uppe i bergstaterna. Salt Lake Resorts. Just det, The Crew 1 var på svenska. Omkörning, slutresultat. Wow, det här spelet var ju på svenska. Varför inte 2an det? Det är ju asnice. Jag brukar inte gilla så här spel på svenska. Men typ när man kör YouTube-videos är det asskönt. Alltså det är det, jag lovar. Bergstaterna, ski jump. Kolla, här är hoppet jag snackar om. Ni ser. Man kunde bara köra upp alltså. Det är asnice. Grafiken är ändå rätt okej. Den är inte så farlig. Behöver du tankar en challenge? Nej, vilket sjukt hopp. Så här såg det ut i Crew 1 alltså. 5-6 år sedan så såg det ut så här. Det är ett skidhopp alltså. Och det är bara rakt ner. All right, det där är maxat. Jag tror det kommer vara bättre i Crew 2 alltså. Jag tror lätt det kommer vara bättre i Crew 2. Platen och medalj fick vi för hoppet också. Du vann styrenhet. All right alltså. Då är vi här då. Las Vegas, The Crew 2. 2020. Fett nice alltså. Undrar om vi kommer kolla tillbaka på den här videon när The Crew 3 är ute och typ man sitter och gamar det. Jag vet inte, jag hoppas att de släpper ett Crew 3 om typ 4-5 år så vi kan göra det här igen då. Jag har markerat ut hoppet på kartan. Det är 23 km dit som GPSen säger. Och jag tänker vi kör det. Det blir lite så här roadtrip dit, det blir fett nice. Det är uppe så här i bergstaterna. Eller vad det hette. Så att det ser, vi har ju hur mycket berg som helst rakt norrut. Så det är bara, åk mot bergen så kommer vi att se hoppet. Vart har vi? Vi ska upp här på motorvägen va? All right. Nej men det är sjukt, för så här, senast när vi var på det här hoppet. Då hade jag, alltså hur många följare kan jag haft när jag spelade in den videon? Kanske typ 1000? Kanske 2000 följare tror jag. Eller hade, jo... Jo, jag hade nog ungefär 1000-2000 följare. Så att det var liksom... Ni fattar. Nej, det var sjukt. För alltså, jag får ofta så... Vad mycket trafik det är! Vad är det här? Alla ska också till skidhoppet! 35 000 personer ska till skidhoppet! Alla bara... En folksamling dit, alltså. Kan vi jobba på en motorcykel istället? För det är så mycket trafik. Det är mycket smartare att ta en motorcykel. Det här är något som inte fanns i The Crew 1 i början. De släppte ju motorcyklar, men det var mycket senare. Så att i början fanns det inga bikes alltså. Det fanns inga båtar eller flygplan heller, utan det var bara bilar alltså. Okej, sådär. Och nu är det inga bilar här.
När jag hoppar fram på motorcykel, då försvinner alla helt plötsligt. Det vill jag säga, jag får jättemånga så här kommentarer som bara så här, men hur gjorde du för att så här komma igång med YouTube och så här, typ folk som bara, men jag har gjort YouTube i så här ett halvår, jag kollar på alla så här how to get followers videos, men jag faller några nya följare och aldrig bra. Alltså jag bara, helt ärligt talat, det enda rådet jag kan säga till folk som frågar sånt är bara så här, ha kul själv. För det är det enda jag har gjort. Jag har aldrig i mitt liv kollat på en så här hur man får följare video eller så här, varför det går dåligt för mig på YouTube-video. Utan de gånger det har gått dåligt för mig på YouTube, jag skojar att det här är helt sanning, är när jag har varit uttråkad. Alltså när jag inte haft någon så här motivation eller lust, då har det gått dåligt på YouTube. För så här, sånt märks. Alltså när jag är taggad på att göra YouTube-videos och så här, tycker det är kul, alltså då går det bra. Fattar du vad jag menar? Det är mycket så här, man känner av sånt. Och man känner själv, alltså jag vet inte, det känns som ni vet när jag laddar upp en video jag egentligen inte vill ladda upp. Och då är det ingen som kollar på det, för man bara, nej, den här videon vill man inte ladda upp alltså. Och så här, det är sådana gånger, det är det som är grejen. Så att, titta aldrig på vad någon annan gör, utan bara gör det ni själva vill göra. Och bara kör. Bara börja igår. Ni fattar, det är det bästa rådet jag kan ge alltså. Nu har i alla fall en liten, ja ni ser, jag tror det där berget där uppe med snön på. Det är nog dit upp vi ska alltså. 12 kilometer kvar, let's go! Jag är legit mitt ute i ingenstans. Kör offroad med en sportmotorcykel. Jag vet inte vad jag håller på med, men det är fett nice alltså. Det är riktigt, ah vad gör han? Okej, ja det är chill. Ingen konstigheter här inte. Det är asnice. Alltså jag älskar det här spelet. Det är bara så simpelt. Det är så här, man har en hel karta, man har massa fordon och massa saker att göra. Och det bara funkar. Det är så här, det är inga konstigheter alls, det bara funkar. Vi är framme alltså. Största hoppet i spelet med en gång. All right, let's go. Fullt ös. Nej vänta, jag bara kollar hur det ser ut först. Hur ser det ut? Kan jag gå in i first person? Okej. Okay. Ja, det där är rätt så maxat. Vi kör med motorcykel första gången. Och sen så stegrar vi, all right? Vi stegrar på slutet. Jag försöker göra en backflip. En backflip for style, all right? Gasa, gasa, nitro, nitro. Let's go! Ej, vad sjukt! Okej. Okay. Backflip for style var ingen bra idé. Den stryker vi. Vi stryker det, okej? Okay? Ingen backflip for style, alltså. Ingen backflip for style. Vad för hastighet var uppe i förresten? För det, jag har aldrig kört en så här brant backe i The Crew förut. Det här är en, alltså, i tvåan. Det här är ju en brantaste backen vi maxat. Okay, ingen backflip den här gången. Försök bara göra en fet landning. Nej, han backflippar ändå. Så. Okej, okay. Det där var maxat. Vi fick photo op nearby och grejer. Nej, det var inte så coolt som jag trodde det var. Eller? Vi testar med en av våra snabbaste bilar. Koenigsegg Jesko, all right? Vi kör den här. Versus spelet snabbast, eller största hoppet, okej? Okay. Jeskon. Full nitro, full nitro, full nitro. Åh, 350 såg jag, 345 typ. Åh, okej. Okay. Max jump 418 meter. Det där är rekordet. Hur många var det? 418 meter, eller hur? Close, låt mig se. Det var 410 meter. 410 meter är vårt rekord med Jeskon. Varför bilar skulle kunna slå 410 meter? För det där var sjukt. Jag märkte förresten, man kan fast travel upp hit så här. Man åker upp hit. Och så åker man till kanten här under. Och så bara back on track. Så kommer man upp. Smart va? Okej, så 410 meter tog vi med Jeskon. Monstertruckar kanske. Monstertruck nästa. Monstertruck. Jag tror inte vi kommer kunna slå våra 410 meter. Men vi kommer nog kunna göra typ 45 backflips. Vi satsar på backflips, okej? Okay? Nitro. Satsa på backflips. Ah, till! Åh, oh, vad sjukt det där var! Det där var sick! Det var inte i närheten av 410 meter. Men det var den fetaste rundan hittills. Tack vare backflipsen. Wow, vad den här monstertrucken är ful. Alltså, vad har jag gjort med däcken? Vad är det för däck vi har på den där lilla fjälten? Det ser helt sjukt ut. Men ändå typ en av de snabbaste på att ta sig upp för backen. Den var ju grymt enkel att komma upp med. Så där, back on track. Nej, det funkar inte. Ibland funkar det. Varannan alltså. Frontflip satt sig på den här gången, okej? Okay? Hur många frontflips vi kan plocka? Let's go! En, två, tre. Tre och en halv! Vi tappar inte poängen, men jag vet inte. Det där var inte fyra. Alltså. Det där var ju typ tre och en halv. Jag tror det är... Alltså, för vi faller ju som en sten med den här monstertrucken. Det är sjukt vad vi faller.
Jag vill testa igen med båt. Jag vet inte vad som händer för vi kör en båt från rampen. Men i mitt huvud så kommer vi börjar med att vi kör ner med typ en bil. Och sen så swappar vi till båt halvvägs igenom, eller hur? Bara så här. Ja, det funkar. Det där var det sämsta jag har sett. Det är bara patetiskt. Kommer vi ens ner till botten? Alltså nej, det här var ju bara sorgligt att se på. En strandad blå val liksom. Okej. Nej, det där var... Den där får en big letdown alltså. Jag är inte säker på vad jag förväntade mig av en båt på en ramp. Jag tror jag fick vad jag förväntade mig, bara lite tråkigare än i mitt huvud. Jag håller på att ta fart från så långt bak jag kan med en hypercar. Som sagt, 410 meter är vårt rekord vi har. Det jag tror kan slå det är ifall vi tar fart som vi har nu från långt bak eller med drag race bil. Drag race bil tror jag lätt kan slå rekordet. Kom igen. Vänta, vi sparar inte runt i luften. Nu! Åh, erkänn! Jo, det där ditt... Va? Va? De snodde mitt rekord! Det där var lätt nytt rekord och så träffade jag ribban, eller vad gjorde jag? Jag känner stolpe ut, alltså. Skojar, vi träffade ju ribban. Nej. Vi fick ju ingen rekord, det stod inte så här grattis i ditt nya rekord, du är bäst här för en kaka, utan det var bara så att de skickade upp oss i starten med typ skam. Det var det som hände. Kan vi göra samma sak igen? Spara nitron lite. Jag försöker ha så mycket nitron som jag kan till hoppet. Nu. Träffa inte ribban, träffa! Oh, vi klarar oss! Det där är en personal highlight bilen. Det där är klappat och klart. Det här är inte två stycken rekord. Vad ligger 580 ground speed? Nej, men det är ju farten. Det är ju hoppet vi är ute efter. Ground jump. Vart är vårt hopp? 494 meter. 494. Det är ändå nice. Det där blir svårslaget om vi inte kan... jag tror inte vi kan ta det med dragracebil. Jag tror det där är nog bästa vi får. Vi får se. Jag hoppas vi kan slå med dragracebil. Men det är tveksamt. För det där var bra rekord. Det där var riktigt bra rekord alltså. Ja, vi måste testa den här lilla backen här bredvid sen också. Jag vet inte om man... Jo, det finns en väg där under. Ser ni? Det finns en väg där under till lilla backen. All right. Okay, let's go. Parkera, inte på taket kanske, utan vi kommer inte kunna svänga med drag race bilen, det måste vi tänka på. Så vi får köra helt rakt. Det får bli härifrån. Och så får det... Vart har vi drag race bilen? Gul Corvette, där har vi den. Okej, det får bli rakt. Helt rakt. Värm däcken först. Börja med börna. Kom igen, låt den bli grön. Kör. Jag vet inte riktigt vad tanken är här är. Ska vi ta nitro nu eller? Ja. Kan vi slå rekord? Eller? Nej, det där var inte ett rekord. Det där var ett... Jag kände det på mig. Jag kände att det där rekordet vi hade var riktigt bra. Jag tror dock vi kan ta lite bättre än det där. Jag ska vänta med nitron. Vi gör samma sak fast vi väntar med nitron pyttelite. Så kör vi nitro så vi får den mer när vi är i luften. Jag tror nog det är smartare alltså. Jag tror faktiskt att vi får köra nitro när vi är i luften. Wow, kolla, jag har blivit bra på att komma upp hit igen. Jag har blivit mycket snabbare. Vi får köra nitro när vi är i luften, för då kommer vi få air boosten. Det är den vi är ute efter. Allt låter så coolt det här spelet. Jag bara slår ner rekord och ta air boosten i min nitro i luften. Okej, okay, kanske inte åt så nice på svenska. Kör nu. Så. Vänta med nitron. Luften. Det där är nytt rekord. Nej. Är det inte? Jo, det är det. Det är ditt rekord. Jag bara, det där är ditt rekord. Jag bara, aldrig i livet att vi inte får det där som ditt rekord. Hur långt var det då? Grounder, 525. Det där slår vi inte alltså. Med de bilar vi har, det finns ingen som kan slå det. Nej, det gör det inte. Aldrig i livet att vi kan slå det där rekordet med de bilar vi har. Alltså, min egoista kan inte ta det. Någon av de här, monstertrucken, ingen chans. Nej. Formel 1-bilen. Den väger ingenting. Det kan vara spännande.
Formel 1-bilen kanske kan ta det. Eller? Nej, jag tror inte det. Jag tror Drag Race-bilen tar det före Formel 1-bilen. Vi gör ett försök, men jag tror inte det alltså. Jag tror verkligen inte... Åh, det är så guppigt att ta sig upp här. Men jag tror inte det kommer gå. Vi testar. Wow! Nej! Ups! Jag råkar flyga över! Nej, vart är jag på? Jag råkar komma till babyhoppet alltså. Åh, jag vill ska nu, Pete. Det funkar. Okej, 525 meter var det. Men inte helt uppgraderad drag race bil. I framtiden vill jag att vi kommer tillbaka hit och slår 600 meter. Jag vill gärna att vi gör det med drag race bil. Men nu så får vi se. Hur går det med vår Formel 1? Formel 1 bil maxar. Vänta med nitron till luften. Där. Nej. Wow. Det där var sämst. Vi kom inte ens förbi ribban. För kolla, ifall man kommer förbi ribban. Man måste kunna ta sig förbi den här röda ribban. Då snackar vi målmöjlighet alltså. Vart touchade däcken? Ni ser typ här någonstans. Är det här våra däckspår? Det här är vart vi landade, eller hur? Vi landade här, touchade vi. Vi var inte ens nära ribban. Wow, det där var ju sämst. Okej, så Formel 1-bil vinner fortfarande inte. Är det någon av er där hemma som har några tips på bra bilar som man kan göra? Drag race-bil tror jag är the way to go alltså. Drag race-bil eller hypercar. Ska vi testa en sista motorcykel? Kan vi slå det med bike alltså? Kan man göra det? Får jag samma sak som när vi tog rekordet med hypercar. Jag har tagit sats från hela vägen bak. Jag kommer frigöras nu. Okej, 100-150 var vi här. Och så lite nitro nu. Landa, vänta med nitro, spara nitro. Dra bak. Nej, jag tror vi har vårt rekord rätt som satt. Motorcykeln kunde inte säga någonting åt alltså. Motorcykeln hade inte... För jag tänkte att den skulle vara lätt. Att det kanske skulle kunna vara möjlighet. Tyvärr inte. Som final dock, mina vänner. Jag vill slå det bästa rekordet jag kan göra på babybacken. Okej? Okay? På lilla backen. Vad kan vi ta för rekord här? 525 är vårt högsta rekord på stora backen. Vad kan vi ta här då? Vi kör med drag race bil. Kom ihåg, 525. Ifall det är någon av er som lyckas slå det, skicka in en bild till mig på Insta. Det hade varit så kul. För jag behöver uppgradera mina drag race bilar så ska jag försöka sätta ett nytt rekord senare. Vi får göra det tillsammans. Men som det ser ut nu, 525 är vi har. Ska jag ta... Är det bättre att starta offroad eller... För kolla, vi behöver ju ha... Vi startar härifrån, rakt mellan träden, så här. Kolla. Okej, burna upp med däcken. Kör. Åh, det var så smart att starta offroad. Nu börjar vi komma ikapp. Okej. Let's go! Vad dåligt! 144 meter! Det där var riktigt dåligt alltså! Nej, jag skäms! Varför var det där så sämst? Vi flög ingenstans! Jag lovar, babybacken alltså. Jag skiljer på babybacken. Det är babybackens fel att vi inte klarade de bättre än det där. Det där var riktigt uselt. Kan vi... Okej, jag tror inte drag race bil kanske är bästa för den här. För vi behöver ha rätt mycket mer fart. För vi hade inte lika lång sträcka ner till hoppet från toppen. Jämfört med typ här så kan vi ta lite... Då kan vi börja samla fart på asfalten redan nu. Fattar ni? Ta lite nitro. Kolla, nu kommer vi redan in i 200. Gasa. Ja, det där. 166... 168 meter tog vi. 168 meter och 525. Ifall ni lyckas slå det, droppa in en bild på typ Instagram eller så här, skriv en kommentar där nere. Och vilken bild du använder, för jag behöver hjälp. Alltså. Jag behöver hjälp med att sätta ner rekord. Det var fett kul dock. Massa chill avsnitt, ville dit, kollade, körde lite, kolla in spelets största hopp och hade lite minnen. Alltså. Det var fett nice. Jag uppskattar när ni kollar på avsnittet. Vi syns och hörs nästa gång. Där vi tar på mer weird och galna saker i The Crew 2. Tandemörning. Hej då!